My Newsness Network det är ett system som vi har tagit fram för att göra det möjligt för journalister, och företag och liknande att på ett enkelt och effektivt sätt möta och utbyta information exklusivt med varandra. Essensen av traditionell PR har ju nästan alltid byggt på nätverk där företag har försökt identifiera ens viktigaste opinionsbildare, komma i kontakt med dem och utbyta information med dem exklusivt. Tyvärr har PR då blivit synonymt med trubbiga medierelationer där man har då identifierat ens viktigaste journalister och opinionsbildare och överröst dem med information som de egentligen aldrig efterfrågat. Detta är inte ett effektivt sätt att arbeta på. Med News Network då har vi försökt att återskapa nätverket men nu i en betydligt mer modern och effektivare tappning. Mind Network har skapats för å ena sidan företag, organisationer, myndigheter, klubbar, föreningar. Ja, egentligen alla de som har någonting spännande att berätta. Å andra sidan för journalister och andra viktiga opinionsbilder som idag är i sin profession intresserade av att få tillgång till information. För det är som så att det är inte bara journalisterna som idag har inflytande på företagens marknad utan hela den långa svansen av viktiga opinionsbilder. Med Mine nätverk kan företag enkelt och effektivt bjuda in journalister och andra viktiga opinionsbildare till deras nätverk. Det sker via deras newsroom, det sker via manuella inbjudningar, det sker via tjänster som sökföretag, Det sker också via deras traditionella distributionslistor. När en journalist väljer att följa ett nätverk så blir man en medlem i nätverket. Och när det sker så kan eh, både journalister och företag enkelt och effektivt utbyta exklusiv information med varandra. Det innebär inte bara att journalister då kan få tillgång till information utan också ställa frågor till företag som kan underlätta deras journalistiska arbete. Man just det strävar efter att hjälpa företagen att nå ut till och komma i kontakt med journalister och andra viktiga opinionsbildare. Det finns två effektiva sätt att göra det här på. Det ena är att göra sin information så extremt tillgänglig i alla de för företaget relevanta sammanhang som finns. Det andra sättet är att bygga nätverk med sina viktigaste, absolut viktigaste inflytelserika personer. My nätverk Network lanserades i början av oktober 2010 och det här är en tjänst som är kostnadsfri för alla att använda, såväl företag som journalister.